Sagan om Guldlock och de tre björnarna. Det var en gång en liten flicka som bodde med sin mamma och pappa i skogen. Den lilla flickan hette egentligen Lisa, men eftersom hon hade så långt och lockigt hår som hängde ner över hennes axlar så kallade alla henne för Guldlock. En dag sa hennes mamma Snälla rara Guldlock, kan du inte gå och plocka en bukett blommor till mig? Det vore så fint att ha på köksbordet. Ja, visst, det kan jag mamma sa Guldlock. Hon satte på sig skorna och öppnade dörren och gick ut. Hon började gå in i skogen till olika ställen där hon brukade plocka blommor. Där plockade hon jättefina röda och vita blommor. Men sen fick hon se lite längre in i skogen. Oj, där finns det ännu mer och ännu finare blommor! Guldlock fortsatte att gå och det växte mer och mer blommor och hon kom längre och längre in i skogen. När hon hade plockat färdigt en stor fin bukett så tänkte hon vända om. Men då upptäckte hon att hon hade gått vilse. Då kom Guldlock på att hennes mamma hade just sagt att man inte får gå långt in i skogen för då kunde man gå vilse. Stackars Guldlock började gå och titta sig runt omkring för att se om hon kunde komma ur skogen. Men då fick hon se i en glänta ett litet hus. Gudlock blev väldigt nyfiken och smög fram till det lilla huset. Då såg hon att dörren stod lite på glänt. Hon tittade in genom ett fönster men såg inga där inne. Guldlock gick fram till dörren och knackade försiktigt. Men ingen kom och öppnade. Hon var väldigt nyfiken över vem som bodde i det här lilla huset och hon sneglade försiktigt på dörren och gick in. Där inne fick hon se ett rum där det fanns ett frukostbord med tre tallrikar mat. Guldocks mage började kurra och hon var väldigt hungrig. Doften från maten luktade så gott och hon kunde inte motstå den utan att smaka. På bordet fanns en stor tallrik, en mellanstor tallrik och en liten tallrik. Guldog gick och smakade på den stora tallriken först. Men den var alldeles för kall och hon tyckte inte om den och gick vidare och smakade den mellanstora tallriken. Och den var alldeles för varm och denna tyckte hon inte heller om. Men så smakade hon av den lilla tallriken och den var alldeles underbar och lagom. Guldlock njöt och åt allting tills det inte fanns en smula kvar. Sen tittade hon sig omkring och fick se tre stolar. En stor, en mellanstor och en liten. Hmm. Konstigt, tänkte Gudlock. Vad, – Vad är detta för stolar? Hon försökte klättra upp och satte sig på den stora stolen. Oj, vilken hård stol! Denna var ingen skön och den var alldeles för stor. Gudlock hoppade ner och försökte sätta sig på den mellanstora stolen. Nej men, denna stol är alldeles för mjuk. Nej, den var inte heller skön. Hon hoppade ner och och satte sig sedan på den lilla stolen. ”Åh, den här var alldeles lagom!” ”Åh, oh, vilken skön stol”, sa Guldlock. Hon vickade lite grann på stolen och riktigt njöt. Men då sa det brak och stolen gick i tu och hon hamnade rakt på golvet. Oj, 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 stackars Guldlock. Vad ska hon göra nu? Då kände hon att hon var väldigt trött och hon fick syn på en trappa och undrade Mm, vad kan finnas där uppe? Hon gick upp för trappan och kom in i ett rum där det stod tre sängar. En stor säng, en mellanstor säng och en liten säng. Gudlock kände sig väldigt trött och ville lägga sig och vila en stund. Hon hade ju gått så länge i skogen och efter all denna mat så var hon ju också sömnig. Gudlock klättrade först upp i den stora sängen. Aj. Oh, ”Den här var alldeles för hård, den kan jag inte ligga i”, sa hon. Sen klättrade hon upp i den mellanstora sängen. Nämen, ”Den här var alldeles för mjuk, den kan jag inte heller ligga i”. Men då fick Guldlock se den lilla sängen och la sig i den. Och den var alldeles lagom. Hon njöt och somnade tryggt. Under tiden Guldlock låg och sov så kom en björnfamilj hem från sin promenad. Mamma Björn hade nämligen lagat mat som de skulle äta när de kom hem. När de kom hem genom dörren sniffade pappa Björn med näsan och gick fram till bordet. Där fick han se sin stora tallrik och att någon hade ätit utav den. ”Vem har ätit av min mat?” sa pappa Björn med en stor och barsk stämma. Då gick mamma Björn fram till sin tallrik och sa ”Och vem har ätit av min mat?” Och så gick Lilla björn fram till sin tallrik och sa Nämen, vem har ätit av min mat? Det, det, det finns ju ingenting kvar. Pappa Björn tittade sig omkring och fick syn på sin stol. Ja, men, vem har suttit i min stol? Sa han med mörk stämma. Då gick mamma Björn fram till sin stol och sa Och vem har suttit i min stol? och lilla Björn gick fram till sin stol också och det var bara massa vedpinnar på golvet. ”Vem har suttit i min stol och, och tagit sönder den?” Pappa Björn anade att någon var där och började gå upp för trappan där Guldlock var. När han kom in i rummet så tittade han på sin säng. Överkastet hade glidit ner på golvet. Och vem har legat i min säng?” Mamma Björn går fram till sin säng och säger Åh, ”Vem har legat i min säng? Och, Åh, de har rört om täcket!” Och sen går Lilla Björn fram till sin säng och sa ”Vem, vem har legat i min säng och, och fortfarande ligger där?” Pappa och mamma Björn går också fram till Lillebjörnens säng och där ligger Guldlock, men hon vaknar upp när hon hörde deras röster. Hon sätter sig upp förskräckt på sängen och tittar på alla björnarna som står lutandes över henne. Guldlock blir jätterädd och hoppar ur sängen och springer förbi björnarna nedför trappan. Hon springer ut genom dörren och sedan in i skogen. Hon springer och springer tills hon får se den soliga gläntan där hennes hus låg. När hon kom in i huset så hade hon då glömt blommorna i björnarnas hus. Men... ”Var är blommorna, Guldlock?” sa hennes mamma. Och Guldlock var tvungen att berätta vad hon hade gjort. Guldlocks mamma tittade strängt på henne och sa ”Du vet att du inte får gå in i andras hus utan lov.” Guldlock hade lovat sin mamma att aldrig mer göra om detta igen. Och dagen efter så gick hon med hennes mamma till björnarnas hus med en korg bullar och bad om ursäkt. Snipp snapp snut, så var sagan slut.